I den här uppgiften så ska jag visa med hjälp av derivatans h-definition att den här funktionen x upphöjt till 4 har derivatan f'x lika med 4x upphöjt till 3. Så jag tar och tecknar derivatans h-definition. Limes h går mot 0. F av x plus h minus f av x delat med h. Och så sen så sätter jag in då limes h går mot 0. Sätter jag in x plus h istället för x där, så får jag då x plus h upphöjt till 4 minus, och så sätter jag in x istället där, så blir det x upphöjt till 4 genom h. Limes h går mot 0. Och nu så ser ni ju att jag har en parentes upphöjt till 4. Och då ska jag ta och räkna ut det här med hjälp av någonting som heter Pascals triangel. Man kan ju räkna det här på lite andra sätt, eftersom att vi vet här att jag kan göra en liten sådär. X plus h upphöjt till 4. Det är samma som att skriva x plus h upphöjt till 2 multiplicerat med x plus h upphöjt till 2. Så skulle jag kunna lösa den, att jag har den här parentesen upphöjt till 2. Jag räknar ut vad det blir. Och det blir samma sak här. Och så sen får jag då två parenteser som jag multiplicerar ihop med varandra. Det tar ganska lång tid. Och istället så tänkte jag använda mig av Pascals triangel. Jag har en lite större genomgång hur man kan räkna med hjälp av Pascals triangel och hur den fungerar i en annan film som är lagt i det här kapitlet. Så ni kan söka efter Pascals triangel. Så, jag tänker i alla fall snabbt ta fram vad det här blir genom att använda den. Så sätter jag 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4, 6, 4, 1. Och anledningen till det var det att på kanten av Pascals triangel är det alltid ettor. Men för att få det mittersta talet så tar jag den ettan plus den ettan i tvåan. Och så sen där får jag 1 plus 2 är 3. 2 plus 1 är 3. 1 plus 3 är 4. 3 plus 3 är 6. 3 plus 1 är 4. Och jag kan fortsätta den här Pascals triangeln hur långt som helst när jag ska lösa såna här binom upphöjt till någonting. Och det här är då om jag har en exponent här, n lika med 2, n lika med 3. Och i det här fallet n är lika med 4. Och det är därför som jag stannade upp här då. Och Pascals triangel säger ju det att om jag har ett binom x plus h upphöjt till 4. Så är första termen detsamma som 1. Multiplicerat med första siffran. X upphöjt till 4 multiplicerat med h upphöjt till 0. Plus andra som är 4. Och så ska jag minska den 4 med 1. Så får jag x upphöjt till 3. Och så ska jag öka andra siffrans exponent med 1. Så då får jag h upphöjt till 1. Plus. Och så sen tar jag 6. Gånger. Och så sen ska jag minska första siffrans exponent med 1. Så får jag x2. Ska jag öka andra siffrans exponent, då blir det h2 plus, plus. Och så sen så ska jag ta nästa siffra som är en 4. Ska jag minska första siffrans exponent med 1 så blir det x. Och så ska jag öka andra siffrans exponent med 1 så blir det 3. Och så blir det plus och så blir det sista siffran som är 1. Och så sen ska jag minska första siffrans exponent med 1 så blir det då x upphöjt till 0. Och så sen ska jag öka andra siffrans exponent så blir det h4. Ofta så brukar man ju inte skriva ut det här h upphöjt till 0 eftersom att det blir 1. Men om jag snyggar till det här så får jag det att x plus h upphöjt till 4
är lika med x upphöjt till 4 plus 4x3h plus 6x2h2 plus 4xh3 plus h4. Och det kan ni kontrollera om det stämmer genom att räkna på det där sättet. Jag kommer bara att köra in det där inne. Tar och skapar mig lite mer plats i bråktecknet, för det kommer att flöda ut lite grann här. Så jag skriver då mitt x upphöjt till 4 plus 4x3h plus 6x. Ska det vara först här. x2h2 plus 4xh3 plus h4. Och det är ju det som är den där binomet utvecklat, och så är det minus den där. Så minus x upphöjt till 4 dividerat med h. Så det här är ju då en parentes egentligen för att komma fram till det där uttrycket. Så jag fortsätter lika med limes. H går mot 0. Och så sen så ser jag det att x upphöjt till 4 och minus x upphöjt till 4, de tar ut varandra. Sen så ser jag det att de termer som är kvar, de innehåller alla den här bokstaven h. Så jag tar och faktoriserar ut ett h samtidigt, så sparar jag lite tid. Så jag får ett h som är utfaktoriserat. Och kvar då i första termen så blir det 4x upphöjt till 3. I andra termen så blir det 6x kvadrat h. Och så sen blir det 4xh3 plus h upphöjt till 3. Det ska vara en tvåa där. Nu är jag lite ofokuserad här. Det ska vara en tvåa där. Det ska vara en tvåa där och en trea där. Så. Dividerat med h. Och så sen så tar vi limes. H går mot 0 på det. Då ser jag det att h dividerat med h, det går en gång. H dividerat med h, det går en gång. Så kvar får jag inget bråktal överhuvudtaget. Utan kvar så får jag den här täljaren. Jag får 4 stycken x upphöjt till 3 plus 6 stycken x2h plus 4xh2 plus h3. Och när h går mot 0 så kommer den termen att närma sig 0, den termen närma sig 0 och den termen att närma sig 0, och den enda term som är kvar, det är den första termen, 4x3. Så då har jag med hjälp av derivatans h-definition visat det att om jag har det här uttrycket så är derivatan 4x upphöjt till 3.